Alltså, var är mina tipslappar? Gertrud! Borta! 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 Sa inte sesamkling. Det har jag funderat på ända sedan förra månaden. Funderingar är det som håller mig vid liv. Gliringar är det ger mig. Högmod och annat patrask. Illamående jag känner mig nu. Vad är det du gör med mig? Jag gör med dig! Ska vi inte tala om vad du gör med mig? Kanske. Men inte mer. Lågt. Det är så lågt. Du kan inte ens yttra, inte ens yppa ett endaste litet ord. Magen har växt. Har du gravid? Det är därför det är så här. När märkte du det? Oh, ja. Jävlar, det är det där. Vad ska du bli? Quintus ska jag heta min kille. Riktigt och rätt. Det har jag med om. Quintus. Sen får vi ha lite mer sex, tycker jag. Trugar man inte. Undrar om man inte var igår vi hade sex till mig. Räcker inte det? Va? Igår? Nu. Nej, jag skulle inte tro det. Jag kan inte komma ihåg ens den här året. Nej. Vad är det du säger? Varför ska de vara gravida om vi inte har haft sex? Zeus är min nya älskare. Sappa dig. Jag ska sappa dig. Jag ska sappa dig. Åh nej. Jag vet nog vad du har haft för dig. Du ska inte göra ett skit. Älskling. Överdrivning.